och kväll. Nu har 8-åriga Mariam varit försvunnen över 2 dygn. Och trots ett intensivt spaningspådrag med hundratals frivilliga, polis och militär har man inte fått upp ett enda spår. Vi söker med skallgång och hundar. Vi har även i området vattendrag genomfört dykning. Vi har genomsökt området med helikopter med värmekamera. Polisen har utvidgat spaningsområdet, men trots att sökandet nu pågått sedan i fredags natt har man inga spår efter 8-åriga Mariam Adam. Det var vid 6-tiden i fredags kväll afrikanska Mariam försvann från Rudeholts lägergård i Hultafors, 2,5 mil utanför Borås. Mariams föräldrar och hennes 5 syskon hade gömt sig på gården i rädsla för utvisning. Pappan har uppgett att familjen kommer från Sudan, men det tvivlar polisen på och vill nu utvisa hela familjen till Ghana. Familjen har nu tagits i förvar av polisen. Spaningarna efter Mariam fortsätter nu under kvällen. 8 barn dödades idag i staden Talsi i Lettland i samband med en brandkårsuppvisning. Barnen hade hissats upp i en krankorg 20 meter upp i luften när korgen plötsligt störtade till marken. Ytterligare ett 20-tal personer skadades som stod på marken och 7 av dem är allvarligt skadade. En brottsutredning har nu tillsatts för att utreda olyckan. Det blev en våldsam tillställning i Las Vegas när Evander Holyfield kämpade för att behålla sin världsmästartitel i tungviktsboxning. Matchen slutade i totalt kaos i 3:e ronden när motståndaren Mike Tyson tog sig 2 munsbitar av Holyfields öra. Tyson diskades och Holyfield fick behålla titeln. Kaoset i ringen efter matchen fortsatte på gatorna i Las Vegas där det blev skottlossning och 11 personer skadades i tumultet. Svenskarna har tagit hudcancer på allvar. Nu undviker vi solen allt mer, men vår fåfänga gör att vi fortfarande vill bli gyllenbruna till varje pris. Och nu finns det burkar och sprayer som ersätter solen. Det är sommar och som vanligt ligger många och bränner sig i solen. Ett farligt ideal. Hudcancern har ökat lavinartat i Sverige. Men nu börjar det komma helt andra trender. Det är en mycket, mycket stor efterfrågan på just brun utan sol. Det har kommit en hel del nya produkter och de produkter som har varit befintliga i sortimentet utvecklas ju också. Våra varor tar slut i hyllan. Vi köper och köper och leverantörerna levererar och levererar och vi hinner nästan inte ibland med att få in så mycket som efterfrågan är. Och visst finns det många intresserade konsumenter. Vi skulle kunna tänka med det. Man känner sig alltid fräschare när man är brun. Ben har jag faktiskt fuskat till och från just när man har lite kortare kjolar och så. Och inte hunnit vara i solen. Men några nackdelar kan vi redan avslöja. Det tar 3 timmar innan man ser resultat.